Det verkar som B-styrkan har uppfattat allvaret i situationen och börjar bita ifrån rejält. De har flyttat in nya radar- och befälsresurser i området, vilket gör att våra uppföljande anfall inte lyckas så bra som de ska. Av den här anledningen så kommer vi att sätta in ett nattanfall. Viggens och Tornados kommer att uppsöka och anfalla en fällstruktur och förinta den. Vi har inte riktigt den exakta positionen, men vi Viggens ska anfalla efter att tornadoplanen har gjort det. Så det är viktigt att vi håller oss efter tornadoplanen här. Som vanligt så kommer F-15-plan ur Chevy att hålla utkik och se till att fienden Su-27 och MiG-29 inte blandar sig in i leken. Av den här anledningen så kommer vi också att behöva vara mycket försiktiga när vi rör oss in. Vi vet inte huruvida vi kommer ligga rätt i läge och allting sånt. Nattflygning är komplicerat, även över land. Men vi har fortfarande luftherravälde över dagfältet. Resultatet från gårdagen är att våra bomber mot flygfälten var tillräckligt. Men att de här flygfälten reparerades mycket snabbt och inte har hindrat de röda flygvapnen allt för länge. Så vi kommer att flyga längs med Sally Corridor precis som vanligt. Ford 3, Ford 4 och Colt kommer att röra sig in först. Det här är F-15 och F-16. De kommer nedkämpa fiendens flyg och fiendens luftvärn. Sen så kommer Uzi, vilket är de brittiska tornadorna, att nedkämpa det primära målet. Vår roll blir att slå ut kvarvarande mål efter att Uzi Flight, det vill säga de brittiska tornadorna, har stuckit iväg. Vi uppmuntras att använda radarn för att bekräfta våran position så att den stämmer överens, framförallt eftersom vi som sagt kommer anfalla på natten. Och time on target, det vill säga ankomsten vid målområdet, den kommer vara kritisk. Och vi har inte lyckats sådär jätteväl med den saken. I nödfall så får vi flyga efter Uzi och visuellt bekräfta att vi finner oss efter dem. Alla band till flygplanen. Vi har fått i oss lite kaffe och är redo för att sätta igång här. Vi börjar med det preliminära och så säger vi åt markpersonalen att försöka lite markkraft åt oss medan vi anropar Nellis-tornet. Vi har inte bråttom, kan jag bara medla. Tornadoplanen är visserligen sist ut och taxa innan oss, men det brukar bli lite. Så, då ska vi bara se till att radion är på rätt. Sådär. Ja just det, jag glömde bort en detalj. Vi måste slå på huvudströmmen först. Dodge 1-1, request startup. Vi får bara hoppas på att vi har ström till radion, så det hade vi. Mycket bra, vi stänger huven och fortsätter enligt plan. För att vi ska slippa ha ficklampan så ska vi också skruva upp belysningen här. Se till att den ligger på max. Så, då har vi den belysningen klar. Sen ska vi förflytta oss lite åt det här hållet. Till att vi tar det lilla ritbara hjulet där bakom. Så, då har vi en upplyst instrumentpanel, vilket är fördelaktigt. Då säger vi åt dem att ta bort markkraften då. Chief, turn off the ground power. Copy. Ground power is now off. För att CK:n fungerar som den ska, då laddar vi in kortet. Så över till takt och B5. Sådär. Dodge 1-1. Request taxi to runway. Det är det vad jag menar. Tornadoplanen har inte ens börjat starta. Och vi är klara för start. Det är rätt illa. Vi fäller upp den där. Kollar så att vi har korrekt inställning för bomberna, vilket är nummer 20. Vapenväljaren är i korrekt position. Det finns egentligen inte så mycket för mig att göra här, förutom att givetvis slå på navigationsljusen. Så att, ja men sådär. Och sen så givetvis störningskapsel till Anna-Karin. Så, och tornadoplanen har fortfarande inte rört sig. Kom igen tvåan, vi drar ut till tornadoplanen och taxar efter dem. Ja just det, det hjälper ju om man ser vart man är på väg någonstans också. Jag har hört det i alla fall. Så vi kommer flyga väldigt mycket på natten nu. Det lilla ljus som finns kommer inte att finnas kvar speciellt länge. Och vi kommer att behöva kämpa mot de vanliga ryska styrkorna i form av luftvärn och flygplan i mörker. Samtidigt som vi dessutom ska träffa målet som vi flyger mot. Så det kan bli en fin liten utmaning det där. Vårt främsta bekymmer kommer vara navigationen. Och jag vet att det inte ser så knepigt ut just nu. Men när man flyger i mörker så brukar det största problemet vara att inte flyga på ren impuls. Alltså Viggen är ett plan som man tittar ner på brytpunkterna och sen så flyger man det lite efter impuls. Det är en lätt sak att göra. Men problemet är att man kan inte göra det när man flyger på natten. Det är för mörkt. Man tappar orienteringen mycket lätt när man gör det. Så vad man måste göra det är att titta på instrumenten. Man måste lita på att instrumenten ger en rätt höjd, ger en rätt fart, ger en rätt riktning mot brytpunkten. Allt det där. Och det måste funka. Så, tornadoplanen är iväg och då är det vår tur nu. Vi kommer köra zon 3 tills vi har roterat. Sen zon 1 efter rotering. Nav. Dodge 1-1. You are cleared for takeoff and ready. Climb 300 at QFE 28.00. Sen kommer vi slå av zon 1 ungefär vid brytpunkt 1 och låta max mil, det vill säga maximal underljudsfart, ta oss högre och högre. Shooter roterar. Nellis Control, this is Dodge 1, departing for active mission. Bye. Eftersom vi inte har Dodge 2 med oss så kommer det nu vara min uppgift att rapportera in vad Dodge Flight, det vill säga jag och min rotkamrat, håller på med. Och det finns roligare saker att ägna sig åt, jag vet. Men det innebär också att vi kommer vara beroende av att lyssna på frekvenserna över vad våra allierade håller på med för att kunna matcha dem. Man skulle kunna tro att Las Vegas skulle vara en väl upplyst stad på natten, men uppenbarligen inte så här års. Kanske inte är turistsäsong, vad vet jag, men Las Vegas känns rent spontant som att det alltid skulle vara turistsäsong i den stan. Jag menar, förutom Red Flag och motsvarande event så känns det som att Las Vegas är ett ställe som där, alltså man brukar ju, det är ju för sig New York man brukar kalla staden som aldrig sover, men den titeln känns också som att den kan höra till Las Vegas. Ah, ja, vi har inte fått vara där ännu. Vi har flugit så jäkla mycket. Antingen så har vi suttit i briefings eller debriefings, eller så har vi sovit därför att de här uppdragen är så jäkla komplicerade. Man sitter och så då går vi in och svänger upp mot brytpunkt 2. Och så ser vi till att ta höjd under tiden. Det slutgiltiga anfallet kommer utföras på ungefär 200 meter. Så, då bryter vi av här och så sätter vi oss på en lagom och fin kurs mot bryt. Och så sen så radion till rätt läge. Det börjar bli dags för oss att bli lite osynliga, så och voila, så var det här Viggenplanet lite svårare att se. Välkommen till nattflygning, säger jag bara. Uzi 2, pushing from waypoint 5 at 16,000. Okej, där drar britterna iväg och vi är efter dem. Erik, Kalle. Vi sätter igång störningskapseln. Dodge 11, Magic Bra 293 for 100 at 21,000 flanking. Vad ni ser på himlen rakt... Ah, helvete. Jag behöver dyka lite med den där smällen där det är bra. Jag vill väldigt gärna undvika att få kompressorstall just nu. Så vi ska röra oss mot nummer 3. Kompressorstall i Viggen kännetecknas av varningslampor och en hög smäll som den ni hörde. Det är inte en bra sak att få, därför att det innebär att det kommer inte tillräckligt mycket luft till motorn. Och händer det, då stannar motorn. Och då går den inte att få igång igen. Eller rätt sagt, den är mycket svår att få igång igen. Och ofta så händer kompressorstall när man försöker ta sig vatten över huvudet gällande vissa luftstridsmanövrar. Vi ligger nu mot brytpunkt 3. Brytpunkt 3, då startar vi musiken. Brytpunkt 4, bryter vi för anfall. Brytpunkt 4 kommer vara i närheten av bondgårdarna. Och brytpunkt 3 är i närheten av Irish. Ni förstår nu vad jag talar om när jag säger att det här inte är någonting som man kan göra annat än att lita på navigationen. Planen är helt mörka. Allt är helt mörkt. Du har bara instrumenten att lita på. Det är inte en lätt sak att göra. Men vi ligger rakt mot brytpunkt 3 och får se nu här någonstans runt 8 mil bort. Trevligt, trevligt. Anfallet ska som sagt ske på 200 meters höjd. Vi ligger på 2000. Just nu vill inte jag ta risken att passera Irish på lägsta höjd när jag knappt kan se Mount Irish. Colt 2, passing Irish. Yes, planen vi har framför oss lär inte vara Colt, utan de lär vara Uzi, det vill säga de brittiska tornadoplanen. De brittiska tornadoplanens position är väldigt viktig för oss, därför att vi ska anfalla ungefär samtidigt som dem. Mål... Vi kan faktiskt... Där har vi en nedräkning... Jaha, nu räknar inte den ner tiden bara för det. Det är knepigt för oss. Det är inte bra alls att vi inte får en tidsuträkning här. Vi skulle behöva en vid det här laget. Men vi får lita på att vi har Uzi visuellt rakt framför oss. Vi får också ta en titt på bränslenivån så att vi pallar den också. Vi ligger inte riktigt... Vi kan öka till maxmil. Jag är rätt övertygad om att tornadoplanen också har ökat farten. Men som sagt, hållpunkter, musik, brytpunkt 3. Störning är redan igång. Brytpunkt 4 är fencing och då borde vi också fälla motmedel. För er som inte vet vad fence in och fence out betyder, fence in är helt enkelt att man ställer om symboliken i siktlinjesindikatorn till att vara för anfall istället för navigation. Det gäller då generellt för attackpiloter. Det gäller också för jaktpiloter i den mån som man kan förutbestämma när jaktstriden börjar. Det är inte alltid man kan förutse det med ett jaktplan. Colt 3, tally Sam at bullseye 062 for 35. 32, passing Irish. I ett försök att stoppa vår ambition i skogsområdet så har fienden varit väldigt noga med att sprida ut väldigt mycket lågkvalitativt luftvärn. Men kvantitet har sin egen lilla kvalitet som de en gång sa. Och det är det fienden räknar kallt med, framförallt när det kommer till att beskjuta äldre flygplan. Men vi har fortfarande våra fina F-16 som hjälper oss på den punkten. Vi borde närma oss Mount Irish snart. Vi borde bara vara 4 mil eller någonting sånt därifrån. Kan göra. Vi... Radiotrafiken går igång också. Intressant nog har vi inte sett några explosioner eller facklor eller andra tecken på luftskydd. Okej, så Colt 4 har precis påbörjat att nedkämpa MiG och Flankers. Fulcrum och Flankers står där. Fiendens luftmotstånd under det här Red Flag verkar helt bestå av MiG-29 Fulcrum och Su-27 Flanker. Bra 257 450 at 9000 flanking. Dodge 11 Magic Bra 4 in from the east engaging Sam at Bulls 0 0 0. Mike close spot. Dodge 77 for 29 at 20,450 at 21,000 flanking. Go on. Dodge 11 Magic Bra 263 450 at 10,000. Jag kan inte se tvåan, jag får bara lita på att han är någon där ute. Vi anfaller inte i en nära formation. Problemet är att om UC2 passerar bondgårdarna nu, då ligger vi efter. Vi ligger för mycket efter faktiskt. Colt 4, engaging bandit at bulls 074 27 kör ungefär 20 sekunder på zon 3. Men det är det bränsle vi kan avvara. Colt på here. Like close spot. At 19,000. Colt 2, SA-6, northwest, port side is down. 062 for 15. Så vi har, jag har visuellt på vad jag tror är... Jag hoppas inte det där är våra lysbomber. Åh herregud, det där är lysbomberna, de har redan börjat falla. Inte bra. Vi går in zon 1, vi ligger efter. Okej, vi har bondgårdande nedanför oss, då ligger vi i alla fall inte för mycket efter. Men vi behöver fortfarande ta igen lite tid här. Störningskapseln håller just nu på och stör ut fiendens radar, vilket är trevligt. Så. Då går vi mot 4:an. Det är bara 40 km dit. Startar musiken. Dodge flight fencing. Vi ska göra det här snabbt och effektivt. Och vi får hoppas på att vi kan göra det innan lysbomberna försvinner också. Det här kommer bli mycket svårare om vi gör det här, om vi inte har lysbombernas hjälp. Vi sjunker stadigt i höjd. Vi börjar närma oss marken, trevligt. Viggens optimala attackhöjd. Jag tror vi detacherar Wingman redan nu faktiskt. Bra, anfall efter eget huvud. Syns vi sen. Jag har inte visuellt på målet. Ungefär 10 km till brytpunkt 4. Jag ser en massa lysbomber där borta i alla fall, så vi får styra åt det hållet helt enkelt. Eller nej, vi väntar med det. Vi ska inte bli för ivriga här. Vi ska styra åt det hållet först när... Där har Uzi Flight träffat någonting, så uppenbarligen har Illumination fungerat för britterna. Uzi 1, running in. Okej, brytpunkt 5, målpunkt är 3-5 åt det här hållet. Då får vi bara hoppas att vi leds åt rätt håll av navigationssystemet. Vi kan. Motmedel. Dodge 1 to Nellis control. We got a civilian vehicle in the target area. Please advise. Inte bra. Vi fäller över stället där framme. Nej, det är inte rätt plats. Det är en utslagen SAM-site. Vi ligger fan rakt på. Jag kan se via radartelemetrin att vid brytpunkt 5 så finns det ett mål. Vi anfaller det. Tyvärr får jag ingen måltelemetri. Helvete. Inte bra. Vi befinner oss på rätt plats. Det är bara det att jag inte vet vart i helsike målet är någonstans. Där, jag har det. Ja, då, tvåan träffade det. Jag säger det igen, tvåan träffade det. Tvåan träffade det. Vi går in och vi tackar tvåan och med att lägga lite bomber och sen så drar vi härifrån. Jag fattar att jag har ingen telemetri alls, vilket jag inte förstår, men vi kör på det. Bomber iväg. Goda träffar i målet, jag säger det igen. Goda träffar i målet. Där fick de jävlarna. Fortsätt sprida motmedel, facklor och remsor. Vi sticker härifrån. Vi kör maxmil härifrån och stiger så gott vi kan. Jag vill inte bli nedskjuten av någonting medan vi än. Men bra, vi har fått goda träffar i målet. Facklor håller på att börja ta slut dessutom. Vi får sprida så mycket remsor vi kan. Rings. Much love. Tack så mycket. Mycket bra att höra. Bränslenivån börjar bli kinkig. Dodge one, fence out! Jag känner mig på aningen muntert bar. Vi får vara försiktig gällande luftvärnet den här gången. Jag är inte helt övertygad om att allt luftvärn kan ha nedkämpats. Men och dessutom Colt är fence out. Vilket innebär att vi behöver röra på oss relativt fort. B6 ligger rakt fram där. Jag skulle nästan säga att... Eller för sig, vi fortsätter enligt navigationsplanen helt enkelt. Det är ingen idé att byta navigationspunkt nu. Men vi drar oss mot landningen då. Då så, vi är tillbaka i Sally Corridor och... Då kan vi ställa att vi andra kan se vårt flygplan igen. Vi har lite kort om bränsle. Vi ligger på ungefär 30%. Så vi ska snart anropa nästa flygplats och se om de kan tända ljusen åt oss. Det finns bara ett problem. Det finns ingen flygledning på den flygplatsen. Så det är oklart huruvida de faktiskt kan sätta på ljusen åt oss. Förhoppningsvis så kan vi i alla fall ta oss ner på Lincoln Airstrip i alla fall. Det är en civil flygplats som jag antar att de boende där i närheten kommer att få lite ljudet av frihet. Men det, bor man här ute så antar jag att man är van vid den saken. Colt 3 is RTB at 5000. Det är lite ironiskt att nu när det här ljuset skulle vara väldigt, väldigt välkommet tidigare. Men jag antar att de ville ju att vi skulle anfalla under dess skydd. Så. Just nu försöker jag se om jag kan se Lincoln Airfield här någonstans. Vi har inte en brytpunkt i närheten där nämligen. Vi slår över till landningsläget i alla fall så att vi är redo när vi väl ser flygplatsen. Där har vi den. Chevy 6 on station at Bulls 079 for 70 at 28,000. Vi ligger nog lite väl fort, men det kommer att lösa sig så fort som vi fäller ut ställ och kommer lite närmare. Jag har också fått information om att brittiska flygplan ur Uzi, eller rätt sagt ett brittiskt flygplan, har lyckats med konststycket att flyga in i containern i natt. Om jag har fattat radiotrafiken rätt från väldigt arga amerikanska myndigheter, så jagades en Tornado av två stycken Red Flag och lyckades överleva väldigt länge genom att hålla sig lågt i bergen. Problemet var bara det att vi var på fel sida bergen. Bra, flygbasen är rakt fram och är upplyst. Jag undrar om det där är tvåan som kommer in där borta, det kan det mycket väl vara, men vi behöver nog sakta in lite mera om vi ska komma dit. De har i alla fall lyst upp flygbasen, så alltid något. I alla fall, britterna är inte så glada därför att de tycker att Red Flag i princip tvingade dem till dem. Amerikanerna är inte glada därför att de gillar inte att folk flyger runt deras hemliga områden, framförallt inte i plan från främmande makt. Och jag gissar att Red Flag-nissarna, även om de alltså jag kan bara spekulera att Red Flag-nissarna antingen är baserade på Groom Lake eller flyger till och från Groom Lake relativt ofta. Men jag tror inte att det är lika tillåtet för dem att vara i containern. Jag menar, bästa sättet att hålla oss vanliga dödliga borta från Dreamland torde väl ändå vara att inte tillåta rött flyg där. Och övningsområdet innefattar ju inte liksom containern heller. Så nåväl. Så vi får helt enkelt... vi behöver nog gasa på lite, märker jag. Vi ligger strax över 20% här. Och vi kommer in lite knepigt. Så... egentligen är det här musik jag borde spara till inflygningen till Vegas. Men Vegas är inte riktigt Paradise City just nu. Just nu är den här lilla staden Lincoln en av de trevligaste ställena. Jag menar, civilbefolkningen har alltid varit ohyggligt artiga varje gång vi har landat här efter ett simulerat uppdrag. Till och med bjuder på mat och dryck och allting sånt medan de tankar om planen. Och då är Viggen ändå rätt lätttankad, så det är lite problematiskt med att flyga rote etta och vara den som alltid måste åka hem först för att delta i debriefen. Därför att mina egna piloter brukar ta sin jäkliga tid på det här stället. Stanna kvar och låta sig reversator ut. Men i just det här fallet så kommer jag antagligen argumentera att jag har nått mina flygtimmar. Och därmed måste vila. Så det finns säkert någon blitz inne på vad nu det här räknas som terminal. Eller så har markpersonal med sig någonting. Jag tänker inte flyga mer än att, och så enkelt får det bara vara. Det är inte så att massbriefingen kommer att hållas, eller masterbriefingen kommer att hållas klockan 4 på morgonen. Hoppas jag. Vi behöver lite mer kaffe. Fart för snabbt. Frågor på det. Angle of attack. Bra ut. Passera stängslet. Stängslet på Lincoln är lite av point of no return. Vi får hoppas att vi inte knäcker ett landningsställ igen bara. Det vore pinsamt att göra. Problemet är bara det att det kan vara lite väl knepigt ibland att... wow! Kort bana. Stå på bromsarna. Så... så lite... jag gjorde faktiskt ett väldigt grundläggande misstag där. Jag drog spaken i bakåt. Reversatorn fungerar ju på så vis att man vänder motorflödet så att säga. Vad som händer då är att om man gasar, då bromsar man fortare. Så det var ett misstag jag gjorde där faktiskt. Jag borde ha gasat, jag borde inte ha stått på bromsarna och saktat ner. Men själva landningen finns inte så mycket. Alltså, jo, det finns väldigt mycket att klaga på den där landningen. Jag hade till exempel inte ställt om trimmet ordentligt. Jag hade fortfarande det trim som jag har flugit med och ställt in efter att en full bomblast. Så det fanns en hel del som kan kritiseras där. Men det står ju inte några andra här som kan sköta den kritiken. Så jag kan ha... Så där, vi stänger av Walkmanen också. Det är också någonting som någon lär kritisera om de skulle få syn på den. Då ställer vi oss på plattan. Så där ja. Fin flygning i natt och där har vi tvåan också. En bra avslutning på en lång flygning helt enkelt. Jag hade helt rätt i att briefingen skulle vänta tills morgonen. Så då sitter vi alltså här för att gå igenom hur vi gjorde. Och här har vi då Tack You, vårt ständiga följeslagare när det kommer till att utvärdera hur vi har gjort. Vad ni ser här är F-16-planen som skötte Seed och Tornado-planen samt oss. Ni ser då hur vi är redo för att påbörja anfallet. Så vi speedar upp det här lite till åtminstone 8 gångers hastighet i snö. Och vi kommer att zooma in här för att visa anfallet ur lite våra vinkel. Vi hamnade på efterkälken. Vi skulle anfalla ungefär 1 minut efter att tornadoplanen hade gjort det, och det gjorde vi inte. Mörkret visade sig vara ett hinder som påverkade vår navigation och vår känsla för vart vi befann oss någonstans. Tornadoplanen flög snabbare än vad vi gjorde och hade också en mycket bättre bild över vart deras målområde låg någonstans. F-15 och F-16-planen inbegav sig i en gigantisk luftstrid med flera flankers och fulcrums. Vi tappade flera F-15-plan och F-16-planen var tvungna att avbryta. Så det här var en gigantisk strid vi aldrig såg. Notera också att SA-8-batterier försöker nedkämpa F-16-planen. Så F-15 och F-16-planen utkämpade en rätt stor strid i sina försök att ge oss fri lejd. Allt det här gör det ju ännu viktigare för oss att faktiskt ligga på målet då vi ska göra det. Annars så spelar det ingen roll om F-15 och F-16-planen köper oss tid i en gigantisk furball. Men F-15-planen lyckas till slut få kontroll över situationen. Och här så bryter jag och tvåan upp för ett anfalla. Tvåan går rakt på målet medan jag går för att följa brytpunkterna. Samtidigt så har vi flygplan på olika höjder runt omkring oss, men vi har i det här läget inget egentligt flyg. Här har vi påbörjat fällningen av motmedel. Motmedlen visade sig vara mycket effektiva. Och vi besköts, så vitt jag vet, inte av några fientliga enheter. Det återstår att se. Här har vi då det primära målet, eller vad jag antar är det primära målet, som jag under första överflygningen i princip fullständigt missar. Målet är ett flertal SA-6-batterier som vi flyger fullständigt förbi där. Dock så verkar det inte som att... nej, vi anföll tydligen mål långt djupare. SA-8-batterierna var inte målet. Eller SA-6-batterierna var inte målet. Hade jag vetat att de var där hade jag kanske fällt över dem i alla fall. Men här sker en överflygning av... Och jag identifierar huvudmålet. Så jag identifierar alltså rätt mål från början. UC2 anfaller sina mål just nu, så vi ligger bra till. Tvåan anfaller och slår ut en lång rad måltavlor. Detta skapar också en brand som uppmärksammar mig för vart målet är någonstans. Så jag går sedan in och går in för att fälla egna bomber. Ah, jag hade fel. Där har vi en SA-9 som går iväg. Och den går iväg mot rotor 2, men den faller på hans motmedel. Så vi blev beskjutna av SA-9 där. Där går mina bomber iväg. Kabrak! Och våra bomber avslutar då jobbet som tvåans bomber påbörjade, så jag var lite orolig över att bombfällningen där skulle vara ett slag i luften, att den inte skulle påverka någonting. Jag menar, vi hade redan fått notisen om att uppdraget för vår del ansågs vara lyckat. Men tydligen så visade det sig att uppföljningen var helt okej från vår sida. Om det är någonting som jag vill se just nu så är det att vi ska spola framåt lite. Och där har vi Tornadon. Jag ska se om vi kan få fram vilket nummer den Tornado-kärran har. Och hitta den i listan. Där har vi den. Som sagt, vi hade åtminstone en genomflygning av containern under det här uppdraget. Och det gjordes av den här brittiska Tornadon, som bestämde sig för att flyga rakt. Alltså inte riktigt raka vägen in i containern, men på väg in i containern på ett sätt som absolut inte är tillåtet. Man får inte flyga in i containern på det här viset. Väldigt tråkigt för honom. Vi har fått höra att han redan nu har skickat hem, att det blev ingen pardon för honom. Efter 5 Red Flag-uppdrag så skickades han hem. Och radiotrafiken var tydligen felaktig, därför att tydligen så gick Red 4 Fulcrums in och försökte få en kontakt med honom här. De passade också på att avfyra lite simulerade jaktrobotar, därför att de är Red 4, det är vad de gör. Då lyckas de dessutom plocka ett av våra tankflygplan. Den här detaljen behandlades i debriefingen och ansågs vara fusk från Red 4. Red 4 faller under lika strikta rules of engagement som vi. Och i det här fallet så hade MiG-29 avdelats för att identifiera varför Tornadon hade gått in i containern. Det vill säga att de agerade tjänstgöring, inte övning. Och att då engagera ett av våra tankflygplan som egentligen ska ligga utanför sektorn så att säga ansågs vara helt klart fusk. Så förlusten av tankflygplanet har strukits. Och jag kan bara anta att MiG-29 där fick en utskällning, därför att de ska inte flyga så här långt söderut. I alla fall, MiG-29 fortsätter här och går in i strid med några F-16s. Det här skapade också kontrovers av samma anledning, därför att F-16-planen hade strikta order att inte göra någonting åt Red 4-planen när man väl insåg att de bröt mot stående order, därför att de här F-16-planen hade lågt med bränsle. Trots det så kan piloterna inte annat än att utbyta robotar med varandra. Jag ska försöka få en lite bättre dikt över vad som pågår här. MiG-29 fortsätter i alla fall med ett anfall här, och en F-16 går Fox 2 på en av MiG-29, den aktuella MiG-29, och den roboten missar. Samtidigt som de ryska robotarna också missar. I det här fallet så har de ryska planen dåligt med ammunition, men planen går in mot varandra. Det sker ett utbyte, en F-16 blir nedskjuten, en MiG-29 blir nedskjuten. Och MiG-29 befinner sig alltså här i princip rakt över Nellis. Det är inte tillåtet övningsområde. Hade det varit tillåtet övningsområde så hade vi också haft vårt eget luftvärn i området. Så, som sagt, det här skapat lite drama. Framförallt så amerikanska flygvapnet är inte så glada över det här, därför att de tycker att det skämmer ut dem som värdar, att deras egna Red Flag-piloter beter sig på det här viset. Så alla nedskjutningar från de här piloterna i felaktigt område har nollställts. Dessvärre så gör deras status som de få som kan flyga MiG-29 och Flanker att de antagligen inte kommer att sanktioneras utöver det. Men det är i alla fall ett intressant litet drama. Tydligen så var de här F-16-planen på så dålig bränslenivå att det kan komma att bli ett ärende för JAG. Vi kommer antagligen inte hållas uppdaterade om hur det går på den punkten.